Nej, men tjena och välkommen till en ny video på kanalen. Alla videos innan det här, det är 2-3 videos, har jag spelat in på samma dag. Jag var precis och gymma, jag körde bröst och lite mage. Och nu sitter jag och käkar, jag ska öppna Nocco för att spela in några videos nu i rad. Sen... Och sen måste jag plugga matte och omprov. I alla fall idag. Jag vaknade vid 8 och spelade in den här videon. Jag spelade inte typ klockan, jag spelade inte klockan 10 typ. Sen vid 10 tiden pluggade jag matte. Elva 20 träffade jag min kompis. Vi var med lite 1, sen åkte jag hem lite snabbis, bytte om, gick och gymma. Sen har jag kommit hem från gymmet och nu ska vi kolla och reagera på Migos Trade Bars and Culture Tree Stamp Freestyle with LA Leakers. Tänker att vi kör! Leakers just... Som jag har förstått, de här Power 167 radiokanalen Los Angeles, och de gör mycket freestyle när rappare släpper album. Och det var länge sedan de släppte Culture Tree, det var i somras, men jag tänker ändå reagera. Just incredible sour milk. We have a few. It's gonna be a little different today. No. I'm looking to my left. It's going. Quavo's activated. Yeah, Offset's activated. Takeoff is ready to go. Migos are here. Come on, man. Fattar ni? Takeoff ready to go. Ni fattar. They said they ain't playing no games. All right. Jag tänkte på en sak. Ni ser kedjan här. Varje sån här kedja, och det sitter i VVS, alltså högsta, finaste diamant man kan köpa. Varje sån kanske ligger på, vet du, vi ska kolla nu. Kolla. Icebox. Jag brukar vara inne och titta ibland, liksom, kolla drömmar liksom. Men, vänta. Är det bracelets? Nej, vänta. Vi kollar på... Så kolla, här har vi en, vi tar en 16 mm Cuban, det är det alltid de har. Okej, där är VS. Så här. Tänk så här, de har en level högre, där är VS Diamond, som har VVS. Och den här ligger på $85,000, det är typ 850,000 kronor och sånt där. Och kolla, vi ser så här, vi ser att det är VS, det är 100% VVS, det är Migos. 1, 2, 3, vi kollar mycket där. 255,000 dollar bara så här. Sen har de ju sina så pendants, de här. Och den här klockan är en Patek. En väldigt fin Patek. En sån här Patek jag kollade upp. Om inte jag minns fel, jag kan kappa nu, men jag kan också ha rätt. Allt från 50,000 dollar till 150,000. Om jag minns rätt, jag kan ha fel nu, men det var inte under 50,000 dollar. Och det här är en sån här anniversary klocka. Men vi reagerar nu. Jag ska säga en sak till er också. Klockor, ni vet att många rappare i Amerika, de köper så här Courier's och så lägger de diamanter på den. De där diamanterna de ligger på gör att klockan tappar värde. Klockan blir lite dyr utan det går ner värde. För Courier, det är direkt som de lägger factory diamanter på. Om vi kollar till exempel här, det finns till exempel Richard Emilio RM. De har ju, vad heter det, klockor som är factory set, alltså det är diamanter, förstahands diamanter. Icebox, utan de använder andrahands diamanter, förstår ni? Ni fattar vad jag menar, det är att klockan går ner i värde, men ja. Jag är ingen expert, jag säger bara vad jag har uppfattat. Wow. Oh, they didn't see this shit coming. Wow. That's how they gonna come on. Wow. Come on. Shout out to DJ Durrell, man. Wow. The gang is here, baby. LA Leakers, Power 106. We gonna start it, The bag is right there, go get it. Them baggers right there, 250, 100,500 a midget. I was racking my gun in the kitchen. On the low, we fucking your bitches. Wipe his nose, but no, not a tissue. Bullet hole, the switch got a 50. Rich is cold, you think it was Christmas, nigga. Heard it, Richard is cold. Richard Mealy. Know that it's up. Fucking that bitch in the back of the Maybach, I told her to put the seat up. I'm not gonna go to the internet, I'm about that dashing, it's time to meet up. Broke niggas know we not internet, go get some bigger red, time to eat up. Call my young nigga, he spinning that, he wants some strike with. Kolla på honom.
the gang Adidas. My bad, I forgot to mention. Through the pandemic, we was still running up chicken, whipping that shit in the kitchen. You make a mention, a ticker to make you go missing. Don't do the sneak dissing. I'm starting to think niggas what panties you niggas some bitches. While you niggas run out of money, my niggas gon' get it, cause every day government printing. How you gon' get it? Just send me the ad and my niggas will ship it. A million, 20s and 50s and 100s. Då ni äter. Först av allt, jag har två saker att säga. Ni ser hans kedja där. Det där huset, jag kollade en video. Gissa mycket han betalar för den där. Gissa mycket han betalar för det där huset. The Bando piece. Gissa. Gissa, snälla gissa. Det var typ såhär $275,000 eller $300,000. Han kunde valt att köpa en lägenhet, men han köpte sig en lägenhet på sin macke, eller ett hus. Han ser ut som en stolt farsa, kolla. Så ni såhär på fotbollsmatchen. Guys swimming in. Don't wanna get popped, don't open your top. You better move militant. They talking about COVID when I heard the news. I started sipping the remedy. If I got a op and you say you my brother, then it better be your enemy. I'm taking them back to the band way back when the nigga was breaking the interim. Stay with the truth like a Timberland. Kan man hitta den här merchen tror ni? För jag söker alltid upp, jag hittar aldrig deras merch. Omöjligt. Och det jag tycker om, det är vad han sa. Ifall alla applar, my brother, lalala. De här tre personerna, tänk så här. De började från noll med varandra. De började släppa musik. De började tjäna pengar allihopa med varandra. Ni vet Offset. Han åkte in i fängelse för några år sedan. Och det var precis när de började blåga upp. Alltså bli stora. Take off och Quavo. De sparade upp $1,000,000 tror jag, om jag läst rätt. Och gav till honom när han kom ut. Och jag ska vara ärlig, jag tycker Offset är bäst. Alla får se vad de tycker, jag tycker Offset är bäst. Fast alla är bara på sådana olika sätt. Jag tycker Offset är lite mest med såhär drill rapper. Så jag menar, Take Off lite mer såhär. Och Quavo, här känns som Lil Baby. Fattar du vad jag menar? Lady Gaga and that Kimberly. Cap of the Japanese stitch. These niggas be snitching, they acting real. It's time to move righteous, I'm moving precise. I look at my schedule, no time for no wifey. Hit it like crap with a seal of three dice. Hit double tapping, you niggas gon' like it. It's just a little post, you niggas ain't piping. Fitting the strap in the center bun biting. Baguettes in the cross, I done iced out Christ. I put it on God, I put it on life. Three wheels pulling out the parking lot, bitch. And I'm look like I'm riding on a goddamn tricycle. Nigga ain't nothing to get popped, it's simple. Bitch, I'm setting up shop in the middle. I'm having credentials, you a dud, I had to go shrimp them. Birkin buds, I had to go trim them. I ain't wanna kill them, so I dipped them. Mama, she said, just lay in the bed, if niggas ain't got no pots to piss. Back in the day, I was having to act. Young niggas killing their kidneys off Trish. Straight out the mud, they showing the wrist. My diamonds hit, these bitches flinch. I put this shit on, not dripping, not drenched. Finessing the back like the Grinch. Come on, man. Okay. Come on, dog. Culture 3. Jag vill vara ärlig nu, vem tyckte ni var bäst? Jag tyckte Offset vann lätt. För mig, jag har alltid gillat Offset mycket. Tänk så också. Jag tycker bara det är mest nice. Jag tycker hans musik är bäst. Hans klockor är bäst. Efter det här. Nu är det klart som sagt. For coming through, man. Yes sir, yeah, man. LA Legal Way, man. Yeah. Thank you for having us. Power 106, LA. Oh, man. Nu ska jag spela in två till Migos videos. En med så här, den här Why Not. Jag har hört låten fast jag inte sett videon. Sen ska jag hitta en till som jag inte har hört någonting om. I alla fall hörni, tack för att du kollade på videon. Lämna en like och hejdå.